Är du också trött på att tillbringa onödig tid i köket? Att skiva, hacka och tärna mat med kniv kan ta orimligt lång tid. Nu kan du äntligen lägga din tid på viktigare saker genom att vara lite smart i köket. Nicer Dicer Smart är din effektiva och kompakta hjälpreda i köket. Nicer Dicer har redan sålts i över 5 miljoner exemplar världen över. Och nu kommer Nicer Dicer Smart. Med ny teknologi och smart design blir Nicer Dicer Smart din bästa vän i köket. Nu kan du skiva, tärna och hacka, göra stavar, klyftor och bitar snabbare än någonsin. Nicer Dicer Smart kombinerar restaurangkökskvalitet med innovativ design. Med ett enkelt klick fäster du det extremt hållbara skärbladslocket på den genomskinliga hårdplastbehållaren som är försedd med halkskydd för din säkerhet. Skärbladslocket är försett med ultravassa skärblad som tillverkas med hjälp av Gnox-teknologi. De olika skärbladen gör att endast fantasin sätter gränserna för din kreativitet. Med en enkel knapptryckning får du loss eventuella rester och sedan är det bara att sätta på locket och förvara i kylen eller servera direkt ur den nätta behållaren. Att diska Nicer Dicer Smart är enkelt. Skölj i diskhon eller diska i maskin. Du slipper diska knivar och skärbrädor. Till och med förvaringen är smart. Alla tillbehör ryms inuti Nicer Dicer Smart och den tar mindre plats än en brödlimpa.